Find the marker. Och kolla, här har vi den första purple marker found. Find the X var ju en superpopulär kategori för många, många år sedan här på Roblox. Och det här är sådana här spel där man har liksom en karta fylld med en viss sak. I det här fallet då, alltså markers. Så vi kör igång här med sökandet på direkten. Och jag ser redan nu att vi har en liten marker uppe i trädet här borta. You found B-marker, nice. Det här är i alla fall en kategori som nyligen liksom har börjat bli populär igen. Vilket är superkul att se. Carpet marker, om vi där. Och sedan, är det här marker? Fishbowl marker. Nice. Men jag tycker det är kul på ett sätt, för att det blir så att en ny generation får uppleva de här spelen liksom. För att när jag var yngre, då körde jag bland annat liksom Find the Epic Face och Find the Dom. Och så är förmodligen de mest populäraste på den tiden. Jag menar, de spelen finns ju säkert fortfarande, så det är väldigt kul på sätt och vis att det liksom är Fire Marker. Något som har kommit tillbaka i alla fall. Nu ser jag att det är definitivt en hemlig gång här. Vi är inne till eld just nu, eller? Oh, okej, okay, det känns som att det bara blir varmare och varmare. Vad är det här för något? Phoenix marker, oh. Då så, oh, vänta, man hamnar på taket. Och då är det någon liten obby här. Okej, okay, vänta, vi måste få. Nej, nu ramlade jag ner här, kan jag gå tillbaka upp eller? Brick marker, vänta, där hade vi en marker. Jag såg det inte ens. Det är jättehälsosamt det här, hoppar runt i röket. Oh, Zeus marker. Och vänta, det är också en här. Cloud marker, jag tycker om bilderna liksom. Det är väldigt fin stil. Nej, vänta lite, vi måste. Ja, så. Nej, vänta, vänta, vänta. Åh, oh, vänta, här. Här är det något. Åh, nej. Here lies Marker's clone. Kan vi gå i? Oj. Ja, det kunde vi. Zombie marker. Och vad var vi här borta då? Capless markers cap. Nej, men vart är Capless marker då? Assembly line. Är det en fabrik? Vänta, här är vi marker. Industrial marker. Oh. Hello. What? Vi är på första äventyret nu. Nu tror jag att vi hamnar på Mars tydligen. Är det en alienbas här? Press top to bottom. Star will regenerate when no humans are nearby. What? Kan jag gå in här bara? Oj då. High temperature area. Man kan inte gå in här va? Det här kommer för farligt om vi inte har stängt av den. Eller? Det kanske... Starker! Det gick faktiskt. All right. Self-destruct. Ja, det kanske inte var en jättebra idé. Det var du som klarade nyckeln till i alla fall. Oh, vänta lite nu. Ja, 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 ja. Här har vi ju. Jag vet dock inte vad koden är, så att jag menar, det här är lite värdelöst. Vi får återkomma om vi hittar den. Oh, vi har Mars marker, eller? Martian marker, let's go. Kommer på tillbaka till jorden nu, eller vad händer? Men, ja, ja, vi tar oss tillbaka hem helt enkelt. Rocket marker, okej. Okay. Vänta, där var en till. White marker. All right, jag vill ta mig ut härifrån. Tillbaka till spawn. Bra. Så på listan står det nu 15 av 150 olika markers. Så som ni ser, den här går hela vägen ner. Barkerous, alltså det är svårighetsgraden. Och alla andra är extreme, insane. Det finns ganska många olika svårighetsgrader helt enkelt. Och härnäst tänker jag att vi drar till öknen. Det låter bra. Här ska vi se. Tan marker. Vad har vi här borta då? Liquid marker. Okej, den har smält i solen. Och sen... Om vi går in i pyramiden kanske. Ja, vänta nu. Nu har vi något här. Oh. What? Undrar vad den här gör. Här har vi en marker. Sand marker kanske. Sand marker. Här uppe bra. Oh. Oh, en hidden chamber. Temple marker. Let's go. Oh. Okej. Okay. Jag missade till en dålig så här tripwire där. Men vi hann i alla fall få markern. Så jag menar. Det är det som är det viktiga. Vad är det för något? Crayon. Jag tycker att det är kul att ha lite variation. Kan vi köra den här kanske? Oh. Okej, okay, vi har många personer här. Hörni, var försiktiga. Ja, ja. Okej. Nej. Kom igen då, jag vill ha den rosa marker. Ja, det var väldigt fint faktiskt. Jag tänker att vi måste... Nej. Hörni, det här var inte elat. Oj, oj. Det är mycket tur här i slutet för att någon snör så snabbt. Yes, yes, yes. Sista. Go! Nej. Och så bara ta med det rätt. Yes! Flower marker! Ja, vad fin! Vi går till den övergivna zombiestaden. Eller vad det här nu är. Har vi några markers? Oh, vänta. Nej, det var inget där. Övervåningen, har vi någon marker? En hammare? What? Oh! Hammarmarker! Nice! Jag tror att det bara är sök igenom varenda hus. Det lär väl finnas en marker per plats eller något. Här har vi dream marker. Och här inne har vi... Markiplier! Det var ganska kul. Och här inne har vi... Ja.
olive marker. Stackar. Sen märkte jag att på tornet vid den här så har man en liten trappa här bak. Så jag tänker att vi ska ta och klättra upp för tornet. Och klockan kanske? Vänta lite nu, det här är en helt annan plats. Periwinkle marker. Vänta, det här är medeltida gott folk. Vänta, har vi en medieval marker? Eller vad är du för något? Hallå? Kan få samla in dig kanske? Du kan få mig om du samlar in 10 mynt. Jag är inte gratis, ska du veta. Okej, jag förstår. Det är trots allt en försäljare det verkar som. 10 stycken mynt. Det borde gå att fixa. Nu är du försäljaren. Nu ska du bli min shredder. Yay, merchant marker. Och när jag var ute och samlade ihop mynten, då såg jag en hel del massa markers. Så vi har archer marker, king marker, bluish grey marker, firefly marker, lilypad marker, dragon marker, BFDI marker, bioluminescent marker, torch marker, mud marker, wizard marker, night marker, gilded marker, primrose marker och ice marker. Då är vi tillbaka i den vanliga världen. Vi ska samla in ett par till. Här borta har vi någon blue marker. Hjälp! Vad är fel? Mina vänner är borta. Kan hjälpa mig hitta dem? Visst. Okej, han bara så röd, gul och grön. Och sen får vi också blå. Okej, men vi har väl hittat någon av dem. Okej, jag tar tillbaka det. Vi hade inte hittat dem. Oh, vänta, här har vi något. Cork marker. Och här känns det som att det borde vara något. Kanske. Och här på berget är det definitivt något. Oh, det är ägg. All right, hej. Okej, så den här gula markerna tar bort sin bebis. Väldigt många bebisar förresten. Okej, vi måste hitta bebisad. Den gömmer sig någonstans här i berget. Oj. Oj då. Black marker. Och sen är någon kod. Dock vet jag inte riktigt vad koden är. Här har vi någon brown marker. Vänta, det tar att klättra vidare upp för berget här. Jag är lite rädd för att det känns lite skumt att det är mycket... Vänta, här har vi en marker. Bone marker. Men det är mycket skelett och revben typ. Så det känns att det är ganska dåligt tecken faktiskt. Men vi får se vad som gömmer sig på toppen av berget här. Oj då, nu måste vi vara försiktig här. Vi vill inte ramla ner. Oh, här har vi rosa markern. Okej, där har vi dig. Och sen... Oh, på berget här så har vi... Ingenting. Norrskena. Vänta lite. Okay, jag måste typ hoppa ut. Men gud. Jag måste typ hoppa ut det här. Till den där. Ska vi bokstavligt gå på norrskena? Det är ganska coolt ändå. Och då får vi såklart norrskensmaken, eller hur? Aurora marker, nice. Men bebisen hittade jag inte. Dock ser jag att det är ju en regnbågsmarker där under. Men de som typ går ner i berget först, tror jag. Vänta lite, här nere har vi en... Ja, det är Capless Marker. Där har vi den. Och med det sagt har så har vi sålat in 50 av 150. Så med en tredjedel färdig så tänker jag att vi avslutar dagens video här. Tusen tack för att ni kollade. Glöm inte att lämna like till den för om ni vill se mer. Och har ni ännu inte gjort det, prenumerera på kanalen så hörs vi imorgon i nästa video.